Bara ett stenkast från Sävsjö hittar Nekko Hogårds slottsruin. Placerat på en ö till Kohogårdssjön, väl synligt från vägen mot Vetlanda. Detta gamla slott från 1600-talet har dock sett sina bästa dagar och är numera en ruin, men ett mysigt ställe att besöka. Det finns en fin parkering med tillgång till toalett i anslutning till ruinen. Och ni behöver inte gå många meter innan ni kommer fram till bron som leder över sjön till ruinen. Runt sjön hittar ni även en vandringsled. Och längs med den finns en mysig plats att grilla på, samt ett perfekt ställe att njuta av solnedgången. Ha det så trevligt, tack för att ni tittade!